Jag har en volt. Hoppa efter du! McTwist! Ah, ja, nu kommer han! Vem är McTwist då? McTwist bara fucka! Nej, McTwist är min! Nej, inte Twist! Och du tränar ner min! Det var ingen McTwist! Nej! Nej, nästa! Nästa! Va? Jag provar igen! Va? Prova igen! Matt Twist, no, 360! Okej, gå där killa. This is how we roll i Kalmar, motherfucking bitch. Oh, Macke! Borg kastar snubbar och slår dig i pungan. Motherfucker! Vad fan men jag har gjort? Jag var hård, Macke! Vad fan vad hård! Min lur av mig! Fan vad hård! Fick du det på film? High five, man! Han kom nog en tid! Käften då, jävla hård!